Den här låten är lite som den första tiden i Stockholm. Innan flytten så hade jag jobbat som brevbärare i Norrköping där jag kommer ifrån. Nu kunde jag byta postkontor och börja i Stockholm istället. Texten handlar egentligen om en högre kraft, eller ödet. Något man inte kan styra över. Jag vet att jag fortfarande funderade mycket kring sånt under den tiden. Samtidigt hade hon jobbat ihop med precis berättat att hon hade en dödlig sjukdom. Och senare fick jag reda på att hon var mytoman. På posten jobbade jag ungefär i ett år. Och varje morgon strax efter 5 tog jag tunnelbanan in till kontoret. Och sen handlade det mest om att jobba så snabbt jag kunde för att komma hem tidigt och fortsätta med min demo. 1996 på våren hade jag varit runt med den där demon på de flesta skivbolagen. Men det blev aldrig någonting. Inte före min kompis Alex såg Christian Falk i skivaffären Pitch. Han sa något smart om min demo och så fick vi numret till hans studio. Dagen efter cyklade jag dit och lämnade över kassetten, rätt i hans hand. Jag skakade, tror jag. Och sen minns jag hur jag ringde honom varje dag i en vecka eller 2. Ja, jag har lyssnat och det är bra, sa han till mig i telefon. Han berättade att han även pratat med Peter Swartling som var A&R på BMG då. Jag minns också att jag tänkte, hej då Boston. Jag var ganska osäker. Rädd för att det inte skulle gå bra. Samtidigt var jag ung och höll allt för mig själv. Jag visste liksom aldrig vem jag skulle prata med. Ibland blev den där rädslan till tvångstankar. Och andra gånger blev jag hypokondrisk. Jag vet att jag lyssnade mycket på Can't Stray My Brain med Sly. Och Hear My Dear-plattan med Marvin. De kom liksom nära de där sakerna jag kände då. Jag identifierade mig väldigt mycket med dem. Som musiker hade jag hela tiden där tvivlet på mig själv. Det är rätt charmigt också, så här i efterhand. Hur naiv jag var. Hur jag skrev. Hur jag sjöng. Saker jag sa i intervjuer. Men så har jag aldrig liksom kunnat glömma den här låten. Jag gillade ju den redan då. Kanske skulle jag gilla den nu också. Jag tog aldrig med den på den första skivan för jag kände att jag började ta en ny riktning musikaliskt. Så jag ville spara den till skiva nummer 2. Men sen när du gör den andra skivan, då vill du inte ta med något gammalt. Och du ytterligare dragit ifrån den tanken, så den blir bara liggande. När jag nu förra året blev signad av Sony och Baba så började jag tänka på den här låten igen. Jag trodde jag hade den på en datt och letade igenom varenda demo jag hade. Men ingenstans fanns den. En dag satt jag och Sleep och pratade. Han berättade att sonen numera har ett uppdaterat register av de flesta inspelningar som gjorts. Så vi slängde oss över datorn och så hittade vi den. Ändå visste vi inte riktigt om vi skulle våga tro på att den verkligen fanns kvar efter så många år. Men Sleep åkte dit och när han kom hem skickade han ett sms, eller MMS, en bild på 2-tumsbandet, originalinspelningen med rätt namn, Sommarvisa. Sommarvisa heter den.